Nästa planeten som vi får att handla blir laden för Ársins sang. Och här blir jag svara kast för Atlantic Airways som kommer handla till virksomheten. Gärsväl. Tack för det, Barbara. Jag är glad att vara här. Det är ett flott tillfälle och vi tror att Atlantic Airways är därför jag mars och då vi har runt stora från 2020. Första gången faktiskt alla festivalerna, sommarfestivalen, festivalen och fjärde festivalen. Omframt en riktigt kommer där så kommer komma till och från förrän och spännande kommer. Så efter ju till så jag blir nominerad och det. Ársins sangur, tar tilnændrerum, Grammar Basement, hon fær ongan til nok, Anna Farrow, Walking on Fire, Jens Marne, Gloria, Tighter, You'll Never Leave LA, og Eion og Kim, fær så vel. Och vinnaren är Grammar Basement. Tack för det. Ja, det så sangur är faktiskt till Iowa postdator. Jag vill bara säga tusen tack. Det är stora höjder för Jockon. På slags för jag och inte vet vad det kan vad det är så full tacksam för det. Det är några män som jag ska nämna som jag så en stora höjder i Ársins och det är för att man är och sangur. Jag är först och främst Magni Husgård som är något av början med att få spela golf och faktiskt arrangera Atlantic som så var det också inte minst Erik Biskopö för att det var arbete med att mixa Sange och mastra allt det där. Så det ska kan Martin Samuelsen för att mastra att synka till det och det tycker som att stämma så finns det då domar och terrass 2 i Milhus och allt som är i våld. Det har alltid något särskilt störst för oss. Det är vi stolta av och vi får köra helt vad vi gör och hoppas det är annat att vi får göra. Tack för det.